Att jobba med substitution inom området kontaktmaterial skiljer sig lite från övriga områden. Det beror på att lagstiftningen är uppbyggd på ett annat sätt. I den här filmen kommer jag förklara på vilket sätt det skiljer sig och hur du ändå kan jobba med substitution inom kontaktmaterialområdet. Lagstiftningen för kontaktmaterial, det vill säga material som kommer i kontakt med livsmedel, som här symboliseras av blåbären i ett tråg, skiljer sig avsevärt från miljölagstiftningen. Miljölagstiftningen bygger i stort sett på negativlistor, det vill säga listor på ämnen som man inte vill ska finnas i produkterna. Lagstiftningen för material i kontakt med livsmedel å andra sidan bygger oftast på positivlistor. Det vill säga bara de ämnen som är utvärderade för ändamålet och finns eventuellt med på en positiv lista får användas i produktionen av kontaktmaterial. Vilka kemikalier som kan användas i kontaktmaterial är därmed begränsad till de ämnen som är utvärderade som säkra. Men trots att ett ämne finns på en positiv lista och är utvärderat som okej att använda kan det finnas anledningar att substituera ämnet ändå, det vill säga kemisk substitution. Det kan till exempel vara ett kund- eller konsumentkrav och kan bero på miljöaspekter. Ett sådant exempel är bisfenol A. Bisfenol A finns med på positivlistan i plastförordningen och är därmed okej att använda i plastprodukter avsedda för livsmedelskontakt. Som till exempel den här vattenflaskan på bilden. Men trots det så ser man ofta vattenflaskor där producenten tydligt skyltar med att produkten är bisfenol A-fri. Det beror på att ämnet har fått ganska stor uppmärksamhet och kunder efterfrågar därmed produkter som är fria från bisfenol A. Det som är viktigt att tänka på när man byter ut ett ämne mot ett annat är att även det nya ämnet måste vara utvärderat som säkert. Som exemplet här med vattenflaskan så är det viktigt att det nya ämnet är utvärderat och finns med på positivlistan på plastförordningen. Om ämnet inte redan finns listat så behöver den ansöka till EFSA, European Food Safety Authority, för att få ämnet utvärderat och därmed listat på positivlistan. Det kan vara en ganska tidskrävande och dyr process, men det sker kontinuerligt och positivlistan uppdateras regelbundet. Man kan även tänka sig en substitution av material, som exemplet här på bilden, där vi har plastsugrör som byts ut mot sugrör i bambu. Det tar ständigt fram nya innovativa material och produkter och man hittar nya användningsområden för redan befintliga material. Andra exempel är sugrör av vasstrån, engångstallrikar av plast byts ut mot engångstallrikar gjorda av palmblad till exempel. På samma sätt som den nya kemikalien måste vara utvärderad som säker för livsmedelskontakt måste även ett nytt material vara säkert. Ramförordningen 1935/2004 som säger att alla material i kontakt med livsmedel måste vara säkra gäller även för dessa nya material. Det innebär att materialet måste vara utvärderat för användningsområdet och testat på lämpligt sätt. Det som gör det lite lurigt här är att innovationen ofta föregår lagstiftningen. Det vill säga det finns inga tydliga regler för hur vi ska utvärdera de här nya materialen. Det enda vi vet är att materialet måste vara säkert. Det som är viktigt att titta på då är vilka typer av kemikalier som finns i materialet som skulle kunna överföras till livsmedlet. Det behövs helt enkelt göra en riskanalys där man tittar på vilka ämnena är och huruvida de skulle utgöra någon fara för oss om vi får i oss dem. Vilka ämnen det kan vara varierar såklart beroende på vilken materialtyp det är. För de här materialen i bambu och vass till exempel kan man tänka sig att metaller och pesticider är viktiga att titta på. Men en utvärdering måste alltid göras från fall till fall. Sammanfattningsvis kan man säga att det finns två typer av substitution inom området kontaktmaterial. Dels kemisk substitution där man byter ut ett ämne och även substitution av material där du byter ut hela materialtypen. För kemisk substitution är det viktigt att tänka på att lagstiftningen bygger på positivlistor och att även det nya ämnet måste vara utvärderat som säkert. För substitution av material är det viktigt att tänka på att även fast det saknas materialspecifika krav för just det nya materialet så gäller fortfarande ramförordningen 1935/2004 och materialet måste vara utvärderat som säkert i kontakt med livsmedel. Tack för att du lyssnat på den här utbildningen. På Normpac så jobbar vi med den här typen av frågor dagligen. Och vill du lära dig mer eller bli medlem så kan du gå in på vår hemsida.